Är du tillbaka? Och du förstår så jag kunde inte sova på hela natten. Jag bara drömde om dig. Vad gör vi nu? Vi gifter oss. Jag känner mig ju inte. Nej, men du förstår mig rätt. Du måste förstå mig. Jag har ju ett helt liv på mig att lära känna dig. Vad underbart. Fantastiskt. Lär känna mig. Ja, det här var ju förbannat tråkigt. Hör. Min mor, hon beredde den här smörgåsen med flora. Och jag kan ju hoppas att den spolas upp på en strand långt borta någonstans. Där är Myrtien. Nåja, nu försvinner min lilla smörgås ut här. Och här ligger krabbor och humrar och äter upp min smörgås.